Hej tusen modiga frågor. Jag har svårt att sova om nätterna. Ibland kan jag ligga vaken till typ 3, vilket gör att jag ibland somnar på lektionerna. Det är så jobbigt. Hur ska jag kunna sova? Från en 12-årig tjej. Hej, tack för din viktiga fråga. Att inte kunna sova om nätterna är jättejobbigt. Sömn är så viktigt för att må bra och orka med skolan och annat. Dessvärre är det många som precis som du har problem med just sömnen. När det gäller sömn finns det några olika saker att tänka på. Bland annat är det viktigt att fundera på hur det är för dig innan och under tiden som du går och lägger dig. Det är bra, även om det är tråkigt, att lägga ifrån sig mobilen. Det är inte bara det som händer i mobilen, intrycken från mobilen, som gör en pigg, utan det är även ljuset från mobilen. Vissa som har svårt att somna är stressade över något, vilket gör att tankarna håller en vaken. Fundera över om du är stressad över något, och i så fall kan att prata med någon eller skriva ner tankarna hjälpa. Det kan även hjälpa att läsa eller lyssna på något som får en att tänka på annat. Lycka till!